Forskningen är mycket aktiv inom den här sjukdomen och vi har sett senaste åren, som vi har sagt, många nya läkemedel. Men i framtiden så är det många fler som är på gång. Man använder sig av nya sätt att titta på patientens genförändringar i tumörcellerna och man har också lärt sig mer om alla de här signalvägarna som tumörceller behöver för att cellerna ska överleva. Och jag tror att vi kommer att få väldigt många nya läkemedel inom den närmaste framtiden. Också som godkända i rutinbehandlingen av patienterna. Och det kommer att påverka förstås patienternas livskvalitet på ett bra sätt. Så jag är mycket positiv för att framstegen också kommer att bli klinisk verklighet. Man forskar förstås också mycket på orsak till den här sjukdomen, liksom andra cancersjukdomar. Och idag har vi ingen känd orsak och det är en del hypoteser som finns. Men det som idag är viktigast är väl egentligen att man vet att det här är en ålderssjukdom. Cellerna i kroppen åldras och de här immuncellerna, de här B-lymfocyterna och T-lymfocyterna, vet vi åldras. Och därför kommer vi också att se att vi får fler patienter med kronisk lymfatisk leukemi. Eftersom vår åldersutveckling har blivit så att vi är fler och fler över 80 och 90 år. Och det betyder förstås då att fler patienter i samhället kommer ha den här sjukdomen. Ett annat skäl är också att eftersom vi kan behandla patienterna så lever de allt längre och många får en helt normal överlevnadstid trots att de har sjukdomen. Och det betyder också att vi får fler patienter som lever med sin sjukdom. Jag har ju pratat nu mycket om den här sjukdomen, behandlingar och framtiden och olika symptom. Men jag tycker att du som patient ska alltid ställa frågor till din läkare och be att få en förklaring. Och det är faktiskt så att som patient är du så småningom den största experten. Framförallt är du expert på din egen sjukdom. Och det ser jag som väldigt positivt. Välinformerade patienter som har adekvata frågor och får bra svar inom sjukvården. Thank you.